Hej allihopa! Jag heter Johan Larsson och jobbar på specialteknik. I den här videon ska vi prata om Crestrons videobar UCB70A som är en lösning för mellan till stora konferensrum. Den kör Android OS och är kompatibel med Teams Rooms och Zoom Rooms. Soundbaren den har 4 kameror, den har dubbla 10 watts högtalare, 24 integrerade mikrofoner. Den har också en tydlig indikeringsring runt lins för aktivt möte och inaktivt möte. Den har ett linsskydd som är motorstyrd för bästa integritet. 3 HDMI ut, 2 HDMI in och 2 USB för extra kameror och extra mikrofoner. Soundbaren kommer med väggfäste. Som tillbehör finns VESA-fäste och bordstativ. Systemet styrs av en 10-tums touchpanel. Denna touchpanel kan kompletteras med egen grafik och egna funktioner för att styra rummets övriga teknik. Den har självklart högsta nätverkssäkerhet och kan manageras och uppdateras via XO Cloud. Det var allt för den här gången. Har ni frågor är det bara att höra av er till oss här på Specialteknik eller lämna en kommentar. Glöm inte att följa oss för att få fler spännande uppdateringar och lämna gärna en tumme upp. Hej då!